min Lasse Lajban-låda då. Och om vi ska lägga en jätterolig lek så... Vad ska vi ta och kolla Johan nu då? Vi får säga till dem att vara lite tysta va? Kan du vara lite tysta för vi ska lägga en jätterolig lek här. Kan du vara det? Kan du vara det? Det kunde jag. Då har vi, först här har vi Utto då. Och så kommer då, här har vi då, Felix essensierar har vi här. Och sen har vi då och Willy här då. Han får stå där. Och sist men inte minst så har vi då påven här. Då har vi alltså 1, 2, 3, 4. 4 stycken djur och en ska bort. Så måste jag ropa mina vänner så får lite hjälp här. Manjela, kom in. Men Lasse, vi var ju faktiskt upptagna. Men vi ska lägga en rolig lek. Alltså, det är en sak som ska bort här. En ska bort. Men är det inte Felix som ska bort? Jag tänker nu. Men kolla, Otto, han är ju inget vet vem han är. Han är inte känd. Och Willy, han kommer från Malmö. Det är fint och så, men ingen vet ju vem han är. Och påven, ja, han kanske är känd, men ingen vet ju vem han egentligen är på insidan. Så därför ska Felix säga bort, för han är ju känd. Det var ju bra så, men... inte rätt alltså så, nej. Påven ska bort! Påven? Ja, kolla här. Otto, arbetarklass, har ingen känsla för stil. Willy! Till och med du, Brasse, klär dig bättre än honom. Felix, han är bara billiga kort från H&M. Men påven, Franciscus, han har stil. Han har swag. Fel. Det är inte helt fel. Men det är inte som jag tänkte. Men vem ska bort då? Den som ska bort, det är Otto ska bort. Otto? Men varför det? Men titta här nu här. Felix, han kan ju läsa. Willy, han kan också läsa. Han tycker om att läsa mycket bättre så. Och påven, han kan ju läsa Bibeln. Så. Men Otto, han har ju dyslexi. Är inte det fiffigaste? Tycker han, ja! Kul. Sånt här chans får man bara en gång i livet, tänkte jag. Vi måste hitta något skitbra som får massa likes på Facebook. Fan vad dålig fantasi jag har med namn. Mina barn kommer typ heta sån skitfil som Johan eller. Okej, du får trycka. Häng med hem till oss! Häng med oss, elefanter! Ja, hej och välkommen till Game Time. Idag ska vi spela 5 myror är fler än 4 elefanter. Fast bara man räknar noga. Det här är ju faktiskt ditt gamla spel, Ola. Jag tror det, jag. Kolla vad det är ifrån. Nej, det är från vår langare. Ja, för det är alla spel från Hemglass. Det var där man köpte spel, helt enkelt. Ja. I alla fall. Jag har spelat det innan, men jag kommer nog inte ihåg så mycket av det. Detta avsnittet blev också som en liten hyllning till Brasse Brännström som gick bort för ett tag sedan. Alltså, jag tycker att man borde typ så här K-märka Magnus Härenstam som ett kulturarv sånt han kan liksom försvinna. Men vi fryser ner honom. Vilka ska vi följa med då? Om man möter någon på stan, vad följer man helst med? Ett par främlingar eller ett par elefanter med keps? Jag har ju valt männen, men... Ja, det vet vi inte. Nej, men jag är lite sugen på Brasse. Vad för tidning han har där? Alfabetet. A, B, C, D. Jaha, alltså så börjar det. Z, O, E, U. Jag tror jag vill dö. Vi skulle ha haft Otto med oss. Ja. Alltså. Jag orkar trycka på korven. Ja, korv. Detta är din vän Magnus. Och du brukar ju laga en sån delikat korvkaka. Spisen. Det är inte Brasse, det är Basse. Ja, men hallå.
Här är det. Nu är det ju stört enkelt att plocka fram allt i korvkakan. Korvkakan. Han låter så jävla kåt när han säger det. Man borde ju testa laga detta alltså. Ja, ska vi göra det? Ja, om vi gör så här. Vi tar med en smör och en socker. En socker. Fyra hög på en tallrik. Ja. Korv finns i den lila burken på den översta hyllan. Oh. Så han har liksom ägg så här i skafferiet i en burk. Smör med antar jag. Jag skriver in alla mina telefonnummer med tal istället. Så att inte vem som helst ska kunna ringa till mina vänner. För om man ringer till någon annans vän så tar man den från en annan. Ja. Okay. Nu är det faktiskt så här att jag har lite annat för mig. Så jag ska be att få återkomma. Vilket jävla svin. Han ringer bara, ja jag vill ha korvkaka. Och så gör man korvkaka till honom. Och sen så bara, jag har inte tid nu. Ska jag klicka på s***? Åh. Amöba. Kan hända att det gick åt helvete. What? Gnugga geniknölarna, för nu ska vi hänga gubbe. Ja. Detta är då att hänga Magnus. Nej, men vi skulle ju kulturarmmärka honom. Nej, nej, ingen av dem ska vara kvar. Alla, nej, ska vara. Trambolik. Det blir en tutte. Ljugar. Så tokigt. Fan. Doktorn lyssnar på hjärta och lungor med ett öra. Man kan väl för fan inte lyssna med ett stetoskop. Alltså, det förstärker ljudet, du lyssnar ju med örat. Idiotfråga. Kan man inte göra quicksave och sen gå tillbaka? Vad är kallt och gott på sommaren? Ska ju penis. Det får plats. Ja. Penis. Penis. En fransk sådan. För att höra behöver du ett stetoskop. Tydligen. Snok. Alltså du ska ju vara näsa då. Ja, ja. Du har störst näsa av oss och du kunde inte lista ut det. När man ska sova. Jag är också svenska lärare. Ja. Napp. Va? På bebisar napp? Napp. Vad fan har vi napp? Ja men vi är på det. Bebo! Nej men du. Vad har vi pratat om Johan? Du skrattar inte kul. Nej det var för att säga. Mannen har allergi. Stor, gul och varm igen. Vi kollar Johans byggkula. Yeah. Dildo, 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 dildo. Och 50 Shades of Grey. Strap-on. Snapp! Vad kommer efter onsdag? Och det är ju självklart nästa dag. Nästa! Vad gör du med skiträtt? Ja, min bror stavade I-G-L-K-O-T. När han var liten. Ja, oh, det brukar jag med vara igelkåt. Det måste jag bara ha massa iglar av hela kroppen som bara suger ut blodet. Ja, oh, nej. Merci, va? Gracias, tack! Nisse Tisse Timmerman, tränar festmör hade han. Anna-Lisa Britta Stina, alla vore han slår på hennes äggstock. Hur många festmör hade han? Tre. Jävla kung. Det är till att jag tror att det är väldigt roligt. Jag tycker det är kul. Utsökt. Vet du hur svårt det är med bokstaven C? Nu ska vi se hur svårt det är. Vad ska jag säga? Jask. Jask. Jask Sparrow. Åh, jag minns detta. Killbacillerna! Möter tjejbacillerna! Axeln trillar ner här i våldtäktsträsket. Ja, du hoppade ju rakt in. Då får du faktiskt skylla dig själv. Vad hade jag på mig? Nej! Patriarkat! Ja, det är en tjej under det här. Det måste vara jämställd så det måste bli lika. Ja. Tappen kämpat på sig. Va? Då va? Feminist! Men det är ju en jävligt lycklig kille, han som är ung. Där fick Brasse någonting att fundera över. Jag tror att Magnus sa till honom att han är kär i Brasse. Det är Reinfeldt. Varför är det en sån bokstäverna i huller och buller? Hur ska de mina kunder veta vad de köper? Ja. De kan ju titta på varan. Ja. Så han säljer han de här grejerna. Moln och mås och myra och den, alltså den kan ju vara fel. Jag lät köra i bandlådan. Åh jävlar vilken låg arm han hade. Jag tror det här hönan ska bort. Ska hönan bort? Lysmasken är ju ett riktigt nattdjur. Och fladdermusen, han är ju som Batman. Han är mest ute på nätten och har en massa hyss för sig. Batman har hyss för sig. Ja men har han. Han slår ju folk i ansiktet för fan, han är inte ens försiktig när han gör det. Lysmasken ska bort. Det handlar om flygning. Jo, jo, jo! Nej, fan. Ja, jag tål inte skräckspel, för fan. På bordet låg en lång kniv. Fan, men det får inte göra så! Fanns en mörk mörk garderob. Va? Ja, vad sitter han där inne och gör? Men det var bara Johan och Agnes. Skit i grodjäveln.
Här ser du ut att behöva lite bodybuilding. Do you even lift? Ja, men det är ju katastrof! Okej. Men nu följer vi med elefanterna. Elefanter! Nej, grisen! Ja, långt ner, alla ligger där bak. Det är barnen som kör och pappan är full i baksätet. Alltså, det här är ju helt konstigt. Klicka på skylten om du vill spela igen. Skylten! Seriöst. Vad är grejen? Ja, vi ska ha en till sån boll. Men det kommer ju ingen. Så, snart kommer det upp en sån äcklig tjej, du vet. Det där är likadana mönster. Mönster. Ja, det är en glasögon. Borde inte hans keps blåsa tillbaka båtarna? Borde inte den ramla av? Ja. Alltså sånt här är bara segt. Alltså, tänker jag att vi ska sitta och vänta till 9 båtar. Han ska vara här längst fram, han är kapten. Är du dum i huvudet, Johan? Skit i pingvinjäveln. Jag ska skjuta alla pingviner. Har du sett en pingvin i vatten någon gång? Ja, jag har sett pingviner. Nej, det har du inte. Det är bara på film, Johan. Det går att photoshoppa. Ja. Jag vet vad som är värre att hitta en mack i äpplet. Hitta dig i sin säng. Det är samma spel som innan ju. Är nästan så att jag inte hinner med. Varför har den mun? Ja, varför har den mun? Och mun? Hur går detta till? Men tryck på hans saj. Det var fan, tar man en sköldpadda bakom den. Fast de har ju redan spoilat, den sista är. Jag har okej grejer på B. Bokstav! Bokstav! Du ska, bokstav! Det börjar på B. Någonstans har vi gömt ett par riktigt stora överraskningar. I Tarzans byxor. I dypöl! I dypöl! Framför stenen med apan! Jag tänker bara på Gunde. Framför stenen med apan! I dypöl! Tryck på radion. Där har vi också Johan, tryck på radion. Du har tryckt på radion, Johan. Johan har en radio där. Man kan ju trycka den, på radion. Den har vi inte tryckt. Yes. Ja, är det massa låtar? Ja, nu kör vi. Ah, tjingeling och goddag. Då gör vi ett kort avbrott för att byta kanal. Nästa. Jag mumlar om mitt en varje natt. Det låter vackert med en. Ja, varje ord med en sen. Boom, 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 boom. Åh, oh, vad det låter bra. Det är hoet i boomet som gör det. Boom, boom, tjock, puff, boom, tjock, puff. Åh, oh, vad det låter bra. Det är ona i orden som gör det. Det är ona i orden som gör det. Man inte är här, är här där man är. Och här har man alltid med sig. Här har man alltid med sig. Har du tagit hatten? Ta hatten. Va? Den till vänster. Ja! Yes! Yeah! Åh, oh, vad bra att du är här. Den sötaste flickan av allihopa. Ja, Emmy, just det. Hon har frågat mig om jag vill äta bakelse med henne på konditoriet. Vad var hon hette? Emmy. Var det? Ja. Hej Emmy. Skulle det stå där på allvar? Jag kommer till konditoriet. Putt. Fan vad tråkigt. Man skulle ju få skriva själv. Alltså vi är typ klara. Det är ju en del att göra. Sen vissa grejer blir lite dryga. Alltså det är ju underhållande för barn, det är det. Jag tyckte också det var ett roligt spel. Ja, jag tyckte det var kul. Jag tyckte det var roligare att följa med dem än med elefanterna. Ja, elefanterna sög. De hade ju skittråkiga spel. Nu ska vi göra den där korvkakan. Är det slipdrim? Mars! Så ska jag gå och kaka. Fan vad äckligt, säg så. Nu har jag socker. Okej, då gör jag så. Kom. Kom! Jag öppnar knarkposen och ser vad det finns inuti.
Vad har jag gjort? Jag har gjort någonting. Det här är alltså karameller. Jag kallar det där måsen. Jag har ganska sjuka fantasier. Det ser fan inte illa ut. Nej. Det smakar kakao. Va? Det är inte jättegott. Nej, det är inte meningen. Alltså, hade man tagit bara kaka och korv och skit typ så här karamellerna så hade det funkat. Det är som man käkar en sockerkaka och så bara är det korv och extra mycket socker jag lägger på. Så, vilken betyg får jag? Korv av 5.